Er det her? Namkang, lukk opp. Vad ska du göra? In med yoghurt. Det är samma sak. Okej. Så i duschen då får man ju aldrig få från. Thai style. Thai style. Thai style. Slut i mannen. สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับฮัลโหลเท่าไหร่50บาท50บาทโอ้ถูกมากมากนิดหน่อยนิดหน่อย special price only for you ดรอปไปเลยไม่ไม่ดีบร้อลดที่ว่าเพราะเดี๋ยวถ้าเงียบเดี๋ยวจะมีร้องมาฟังJag vill ha varm. Ja, men Tommy har fixat. Ja, fixat. Ja. Ja, vad bra man ser ut på den. Ja. Helt sjukt. Fredde, hjälp mig. Vadå? Vad gör du för något? Vadå? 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 Vill jag hoppa i ballen? Vadå? Vadå? Fredde. Vadå? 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 Vadå